Hej allihopa! Idag så kom månadens glossy box och som vanligt så ska jag visa er vad jag har fått. Så vi börjar med att öppna boxen helt enkelt. Här är månadens tidning. Och boxen har sitt vanliga utseende. Känns inte jättetung. Och här ser ni en överblick av mitt innehåll. Ser faktiskt spännande ut måste jag säga. Det första är något som jag faktiskt har sett i en brittisk glossybox-video, eller i alla fall något liknande. Och det är en sån här make-up remover-penna. Och ja, jag känner inte riktigt att jag kanske behöver läsa det här, för ni fattar nog vad det är. Det är ju sån här, ja men som en liten penna som man kan ta bort typ ifall man målar eyeliner och det blir fel. Så fick man även med 3 stycken sån här extra som man kan byta ut med när de blir smutsiga. Och den här kostar i alla fall 45 kronor för 3 ml. Sen från Ako så har man fått en fotkräm. Och det står att fötterna tvingas utstå många påfrestningar och får sällan den uppmärksamhet de förtjänar tills nu. Denna rika fotkräm återfuktar och är perfekt att använda efter ett härligt fotbad. Och det här är på 30 ml och den kostar 29 kronor. Ja. Inte det roligaste kanske, men... Sen från Monu så har jag fått en Illuminating Primer SPF 15. Och det står lystgivande och ljusreflekterande primer med solskyddsfaktor som gör att din hudton upplevs som jämnare. Innehåller antioxidanten E-vitamin som skyddar mot fria radikaler. Originalprodukten kostar 265 kronor för 50 ml och det här är 20 ml. Och det här tycker i alla fall jag känns kul. Jag gillar att testa primers, så det var en rolig produkt. Sen så har man fått Christina Aguileras parfym och duschkräm Pro. Eller jag tror det är duschkräm. Nej, body lotion är det faktiskt. Ser du den här luktar? Oj. Ja, men den luktar gott faktiskt. Parfymen är på 1,2 ml och body lotionen är på 50 ml. Originalprodukten på parfymen är 375 kronor för 50 ml och lotionen 119 kronor för 150 ml. Och det står också, ett doft är ett intryck och här blir det oförglömligt med toppnoter av plommon, granatäpplen och ett hjärta av nattjasmin och turkisk ros. Doften rundas av med vanilj och aromatisk tonka. Så där har ni det. Sist men inte minst är en bronzer slash highlighter från Sheer Cover. Det står lid. Lip to lid highlighter. Lite extra glöd är verkligen välbehövligt så här i mörka hösttider. Denna bronzer slash highlighter ger dig en fin glöd och lyster. Svep den över dina ögonlock, kinder, läppar och dekolletage. Och det här är på 1 gram. Och det är originalprodukten och den kostar 149 kronor. Jag har inte testat något från Sheer Cover innan. Men man har ju hört talas om det. Visst är det de som har så här TV-shops-reklam typ. Men något som är bra är i alla fall att bronsen inte ser så mörk ut. Vilket gör att den kanske faktiskt går att använda för mig nu även på vintern. Tänkte att jag ska öppna och titta. Den ser ut att vara väldigt skimrig i alla fall. Japp, den är väldigt, väldigt skimrig. Jag vet inte, den ser nog inte så skimrig ut på kameran. Men den är väldigt, väldigt skimrig. Men den ser ändå fin ut. Jag kan definitivt tänka mig att använda den lite som ögonskugga för det är en fin guldig färg. Och möjligtvis även som highlighter. Men inte som vanlig bronzer, men som highlighter så absolut. Dock vet jag inte om jag kanske skulle använda den på vintern som highlighter. För det känns som den är lite för brun eller guldig för det, för min hy i alla fall. Men på sommaren så absolut, den ser verkligen superfin ut. Så ja, det var faktiskt en trevlig produkt måste jag säga. Och det var alltså det som jag fick i min box. Det här var i alla fall en bättre box än förra. Och den hade helt klart några hittar men kanske
några missar eller inte missar. Jag tror förmodligen att jag kommer använda allt, så det är ju en fördel. Men de produkterna jag gillade bäst var nog i alla fall primern och den här highlighten, eller vad man ska kalla det, från Sheer Cover. Det ska bli kul att testa, även om den kanske inte passar mig jättebra nu under vintern. Och primer som sagt är alltid kul att testa, och 20 ml är ändå ganska mycket, det räcker ett tag. Parfymen och bodylotionen luktade gott, så då är det alltid trevligt att få sånt tycker jag. Det som kanske var lite tråkigt var ju fotkrämen. Och sen den här makeup remover pen, det känns som en bra produkt. Alltså visst, jag kommer absolut att testa den. Men min erfarenhet av sådana här produkter är att de här ändå blir smutsiga så snabbt. Så man kan typ använda den 2 gånger och sen lär man väl behöva byta sån här. Så det kanske inte var det roligaste att få, men jag kommer ju definitivt att använda den ändå. Och det var alltså mitt första intryck av månadens box. Jag kommer ju som vanligt göra en recension sen i slutet av nästa månad. Men berätta jättegärna vad ni fick i era boxar. Om ni fick samma som mig, vad tyckte ni? Och om ni fick något helt annat eller i alla fall annorlunda, så får ni jättegärna berätta vad ni fick och vad ni tyckte om det. Och det var väl allting som jag hade att säga i den här videon. Så ni får ha det så jättebra, och så hörs vi i nästa video. Hejdå allihopa!